Se till att 2021 blir ett år när du orkar hålla farten uppe, trots allt hemarbete. Här är mina bästa tips. Ha kreativitet och rörlighet i videomöten. Se till att byta miljö när du jobbar hemma. Varför inte ta ett videomöte samtidigt som du tar en promenad? Om du spelar in små korta sammanfattningar, kanske i slutet av mötet, så har du allt material du behöver när du kommer tillbaka sen till datorn.